det betyder jättemycket som barn att någon ser en utan att bli irriterad och ha någon som har tålamod och vill hjälpa en och liksom är nyfiken på vad man kan prestera. Framförallt så har mitt utanförskap handlat om att jag har vuxit upp i en familj som inte haft några pengar. Och då menar jag inte att vi var en arbetarklass där det var kämpigt, utan det var verkligen fattigt. Ibland fanns det ingen mat. Jag vill ju prata för de människorna som har det, som står utanför samhället. Jag vill lyfta frågan om utanförskap och få folk att fatta att det är viktigt. Det finns alltid folk som tillhör utanförskap omkring en, även om man liksom kanske inte ser det. Men man är ju med och påverkar eller bidrar till att de fortsätter vara ett utanförskap varje gång man inte liksom gör någonting aktivt, liksom säger hej, bjuder in. Det är världens bästa grej. Man blir jättelycklig av att liksom hjälpa och påverka andra människor på ett positivt sätt.